Chilupa, Diokioka och Fake Glasses back. Nej, men och i alla fall Diokioka. Jag lägger ut videos rätt sällan och jag tror inte att många gillar det. Nej, men i alla fall och jag ska försöka göra min, eller jag ska försöka, ser jag nu, kanske alltså, göra en video varenda dag. Jag hade tänkt en liten vlogg eller någonting. Alltså, typ om jag pratar om min dag eller om jag ska göra något till helgen och kul eller så. Jag förstår om ni inte är jätteintresserade, men det kommer inte upp som varenda dag, jag lovar. Men när jag verkligen inte har någonting att lägga ut så känner jag bara, whatever. Nej, men varför kan man inte lägga ut det då? Varför inte? Ja! Ja, men i alla fall, det var mest det jag tänkte säga. Och det här blev videon för dagen. Igår la upp två videos som ni gärna får titta på. Och det är Ica Har plus Victor Testar och mina baby lips. Så jag hoppas ni gillar den. Så leave a like and give me... Nej, men vad säger jag? Skit i det jag sa. Okej, men jag hoppas ni gillar den här lilla videon. Det är typ en infovideo, väldigt viktigt. Eller, inte väldigt viktigt, men bra att veta. Förlåt, igen. Nej, men det kan vara bra att veta det här. Bara så att ni vet. Hejdå!